Hej och välkomna till den här introduktionen med Scratch. Den här gången tänkte jag att vi skulle kolla på hur vi kan bygga ett eget spel. Så det är väl bara att sätta igång. Jag skulle vilja jobba med något annorlunda än den här katten den här gången, så därför kommer jag ta bort den genom att trycka på radera-verktyget och klippa bort den. Och istället så kommer jag då lägga till en annan sprite, till exempel ett djur, kanske en dinosaurie. Så den är ju snygg och sådär, men jag skulle vilja att dinosaurien var lite mindre. Och då kan jag välja det här krympverktyget som finns här uppe. Och sen trycker jag bara på dinosaurien så många gånger som jag vill förminska den. Coolt. Nu skulle jag vilja att man kunde styra dinosaurien. Och det gör jag genom att gå in till händelser och plocka ut ett när mellanslag trycks ned. Jag skulle nämligen vilja att man kan styra dinosaurien genom att trycka på höger och vänster pil på tangentbordet. Så då får jag byta ut mellanslag mot höger pil. Och sen kan jag gå in på rörelse och välja gå 10 steg. Och sen vill jag då ha en som är åt vänster. Och då kan jag göra så här att jag högerklickar på det översta blocket i den här raden som jag vill kopiera ifrån och väljer kopiera. Och då får jag en likadan till som jag kan lägga ut. Vad bra. Nu byter jag ut den här högerpilen mot vänsterpil istället. Och då skulle jag också vilja att man går i negativ riktning så att det går åt andra hållet. Om man nu trycker på höger och vänsterpil så ser vi att den kan gå höger och den kan gå vänster. Och det är ju fint. Men jag skulle vilja att den vänder på sig också. Och då kan jag gå in i det här peka i riktning och lägga in en sån. Och här det står 90 så kan man se vilken riktning det jag syftar på. Så 90 är till exempel höger. Och det är ju då gradtal det är frågan om. Medan minus 90 är vänster. Så då högerklickar jag på peka i, kopierar den och lägger över den där. Och pekar den i vänster riktning. Så om jag går till höger funkar det fortfarande. Jag trycker på vänster så vänder mycket riktigt dinosaurien på sig. Men det beter sig inte riktigt som jag hade tänkt mig. Så för att fixa till det här så är det faktiskt så att det är inte så väl definierat hur datorer ska tolka när man vrider och vänder på saker. Säg till exempel att om jag går in på klädslar här och ger dinosaurien en annan klädsel. Till exempel ett djur och den här katten som man ser ovanifrån. Och hade testat att använda den istället. Då kan vi se att om jag går till höger och sen går till vänster så ser inte det lika konstigt ut. För katten är vänd åt rätt håll ungefär. Och det är för att vi ser den ovanifrån. Medan med dinosaurien så blir den vänd upp och ner. Och det enda sättet vi kan egentligen få det här att fungera är att berätta för datorn hur vi egentligen vill att den ska rita ut den här grafiken. Och det gör vi genom att gå till rörelse och välja sätt rotationsstil till vänster-höger. Och det här vill vi ska hända när vi startar spelet så att då drar jag ut den sån här när den gröna flaggan trycks på. Knäpper fast den där. Så nu när jag trycker på den gröna flaggan så kommer dinosaurien alltid vara riktad åt rätt håll. Men det är fortfarande lite konstigt. När jag trycker vänster så går dinosaurien åt höger. Och det beror ju då på att när jag inte vände på dinosaurien så var det rätt att gå negativt 10 steg. Men nu när dinosaurien har vänt på sig så blir negativt 10 steg faktiskt steg åt andra hållet från vad dinosaurien pekar mot. Så istället för att ha minus 10 så ändrar jag tillbaka det till 10. Och då kan vi se att dinosaurien pekar åt rätt håll. Men det är fortfarande en sak som är lite konstig här och den är lite svår att se. Men när jag går åt höger och sen trycker en gång åt vänster, då går dinosaurien fortfarande ett steg till åt höger innan den vänder på sig. Och det här beror på att peka i riktning händer efter att man har tagit 10 steg. Så den går först 10 steg och sen vänder den på sig. Vilket gör att när den precis vänder från att det gått till vänster till höger så kommer den fortfarande gå 10 steg åt vänster innan den vänder på sig. Och för att fixa till det så tar vi bara och byter ordningen här. I vilken den vänder på sig och går 10 steg. Sådär, vad bra. Nu ska jag vilja ha någonting som är lite farligt också som man ska akta sig för. Så det blir lite spännande. Då lägger jag till en ny sprite genom att trycka på den här knappen. Och jag väljer kanske till exempel en fladdermus. De är ju lite spännande. Och den vill jag också ha lite mindre. Så då väljer jag förminska verktyget och gör den lite mindre. Så den får plats lite bättre på skärmen. Och sen skulle jag vilja att den här fladdermusen patrullerar uppåt och neråt här. Så då trycker jag på fladdermusen för att komma in till fladdermusens skript. Och jag skulle vilja att
när man startar spelet återigen, när man trycker på den gröna flaggen, då skulle jag vilja att fladdermusen börjar med att titta nedåt. Så då tar jag och går över till rörelse och väljer peka i 180 graders riktning, alltså nedåt. Och sen skulle jag vilja att den för alltid, liksom hela tiden, håller på och vandrar. Så då går jag över till kontroll och drar in ett för alltid block. Och går över till rörelse och drar in ett gå 10 steg block. Och nu när vi startar så flyger fladdermusen iväg. Men den fastnar här nere, för den vänder aldrig på sig. Och vad jag skulle vilja göra då är att när den kommer till kanten skulle jag vilja att den ändrar riktning så att den går åt andra hållet. Och det här kan vi göra genom att använda ett block som finns här i rörelse också, som heter studsa vid kanten. Och det ligger till här under gå 10 steg. Så nu när jag sätter igång så kommer fladdermusen börja patrullera uppåt och nedåt. Och nu skulle jag vilja att syftet med det här spelet är att försöka komma åt någonting på andra sidan fladdermusen. Så då går jag över till sprites igen och väljer någonting som kan vara kul att ha, till exempel något ur saker, kanske bananer. Så lägger jag bananen här, förminskar dem lite grann också. Och så testar vi hur jag kan komma över till dem. Ah, nu blir jag träffad av fladdermusen, men det är ingenting som händer. Ja, jag skulle ju vilja att spelet stannar när man blir träffad av fladdermusen. Så då behöver jag göra så att fladdermusen håller koll på om den nuddar dinosaurien eller ej. Så jag går över till kontroll här och drar in ett om-då-block. Och inuti det så skulle jag vilja känna av om den nuddar dinosaurien. Så då går jag till känna av och väljer rör. Och lägger in det om-då-blocket. Och här i rör så väljer jag dinosaurien. Nu om det här händer så skulle jag vilja att inne här i kontroll att man stoppar allting. Det är samma sak som om man trycker på den röda knappen här. Och nu tar jag det här och lägger in det precis under där den kollar om den ska studsa mot kanten. Ja, nu så stannar faktiskt fladdermusen. Men det är ett annat problem. När jag startar om spelet så är ju dinosaurien kvar här i mitten. Och jag skulle vilja att dinosaurien började här borta. Då behöver jag sätta upp ett startposition för dinosaurien. Och det kan jag göra här i dinosauriens skript. Precis efter att man har satt rotationsstil till exempel. Så då får jag kolla vilken position dinosaurien har nu där jag vill att den ska starta. Och jag ser att det är ungefär minus 165, 0. Och då går jag över till rörelse och väljer en gå till XY här. Och lägger den precis under rotationsstilen där. Då kan jag ändra den till minus 165 och 0. Och nu när jag startar spelet så kommer dinosaurien alltid starta här. Ska vi se om jag kommer förbi. Det verkar väldigt svårt här. Nej, det gick inte så bra. Men jag tror att det är dags för er att själva testa på lite grann nu. Vad kan ni komma på för bra förbättringar till det här spelet?